Vi kan inte fortsätta flyga som vi gör idag. Det visste du säkert redan. Men ett schysst resande är mer än att ta tåget till resmålet. Vi behöver också syna hur människor som bor och jobbar på resmålen påverkas av turismen. I Thailand till exempel är många av de som jobbar på hotellen migrantarbetare och det är vanligt att de utnyttjas. Det är heller inte ovanligt att hotellstäderskor utsätts för sexuella trakasserier. Förutom detta är över 10% av de som jobbar med turism i världen barn. Resebranschen behöver verkligen en knuff i rätt riktning. Och här kommer du in i bilden.